Kolla på Inget Bergifrån, Silja Bilracing Club, VLM Racing, 0 plus 4. Har handeln den häftigaste barnen, står på andra spåret under alltså experten. Jag tummar upp nere på startplattan, nu gör vi oss redo för seniorerna. Tredje omgång. Grannas bortsett från Gråstadsen, spåret ytterspår 2. Det är en fyrpoängare med sig här då. Kommer upp på 8.